Håkan här, ute på morgonpromenad. Här är det nästan ingen snö alls, men bara går man en bit ut här så är det ganska mycket snö fortfarande. Men det är ganska fin skog här. Jag är ute och söker med nya marker i och med att jag har flyttat till ett nytt ställe. I morse när jag vaknade så lyssnade jag på en YouTube-film med Eldora och Simon. Och de förklarade den ekonomiska kraschen. Och jag tycker att de gjorde det på ett rätt bra sätt faktiskt. Jag lägger den filmen under här ifall du är intresserad. Jag har ju väntat på den här sedan 2013-2014 tror jag. Då jag började och fick information om det här systemet. Men det har ju hållit ut ända till nu. Men det är ett korrupt system som vi lever i. Ett system som inte kan hålla i längden. Och det verkar ju som att vi är nära en krasch. Och det ser jag bara som positivt. För det går inte att bygga nytt på något som inte funkar. Och det är väldigt många som säger att problemen vi upplever i världen, det beror ju på det här ekonomiska systemet och de som kontrollerar det här. Och jag tror också att det är så, den upplevelsen tror jag att de flesta människor har, att vi sitter fast i pengar och ekonomi. Vi kan inte göra det vi vill göra. Vi är begränsade utifrån pengar. Vi upplever brist, fast det finns ingen brist. Utan vi har gått in i ett system där vi blir tränade i att tänka och tro på sanningar som inte är sanna. Och det som händer nu, det är ju att mänskligheten vaknar och ser att det är så. Och det är ju inom alla områden, så det är ju inte bara ekonomi. Så att det kan absolut vara så att ekonomin är ju en stor bov i det här. Men de som nu håller i den här och skapar den här ekonomin, de lever ju inte i brist, utan de använder ju ekonomi som ett verktyg för att jag ska uppleva brist. Backar man långt bak i tiden så fanns det ju slaveri, och då var ju verktyget en piska. Nu är ju det lite mer sofistikerat då, så att nu blir vi ju utbildade in i systemet, och så sen använder man ekonomi, och sen blir vi ju våra egna fångvaktare. Så vi hjälper ju varandra att komma in i fållan och tro på det här systemet. Och sen pekar vi ju ut olika familjer och människor som är roten, som är orsaken till de här problemen. Och de finns i alla länder. Vi har ju sådana familjer i Sverige också. Och mainstream media, de pekar ju ut vissa som vi ska tycka illa om. Och sen de som har gått och tittat igenom den här illusionen och börjat komma igenom den på, vi är ju på olika platser allihop, men börjar man följa alternativmedia så pekar man ju ut andra än vad mainstream pekar ut som orsaken till problemet. Och det jag funderar på, jag har ingen aning om det är så eller inte, utan det är bara tankar som jag har. Tänk om det finns krafter bakom de här personerna som vi får se på skärmarna och som det står om i böcker, som är ganska kända namn som orsaken till problemet. Tänk om det finns krafter bakom som har skapat de här personerna. Man kan ju skapa vilken människa man vill om man börjar med dem tidigt. Mind control är ju väldigt effektivt. Det går ju att skapa vad som helst. Tänk om det är så. Att de är skapad. Och sen finns det krafter bakom som vi inte har en aning om. Så att de som följer mainstream, vilket är de allra flesta då, de tittar ju åt ett håll. Och de som följer alternativmedia och har börjat sätta igenom illusionen, de tittar åt ett annat håll. Men vi tittar inte åt det här tredje hållet. Om det nu finns ett tredje håll, ingen aning. Och sen brukar jag fundera om det finns en nivå till på det här. Det kan ju vara så här, det finns ju de som säger det. Att vi går igenom cykler.
jorden går igenom cykler, solsystemet går igenom olika cykler, galaxen går igenom olika cykler. Nu är vi på väg in i en helt ny tid, enligt väldigt många. Vi ska in i en mycket bättre tid. Helt nya energier, eftersom allt är energier. Man kallar det för olika på olika platser och delar av världen. Vi ska in i vattenmannens tidsålder. Vi ska in i en guldålder. Ja, det är olika namn på olika delar av världen. Greg Braden sa ju någonting som jag tittade på för ganska många år sedan. Att det är många cykler just nu som sammanfaller. Så att vi är inne i en tid där stora förändringar förmodligen kommer att ske. Det finns ju de som påstår att för 13 000 år sedan så föll Atlantis. Och det var en cykel. Och nu är det tydligen en mycket, mycket större cykel som vi genomgår. Energimässigt. Om det är så. Jag har ingen aning. Det här är ju vad man lyssnar på skärmen. Man läser i böcker. Men om det är så vet jag inte. Men om det är så. Då kanske det är bara ett skådespel allting vi lever i nu. Vi är här för att vara med i den här förändringen. I den här cykeln. Så det vi ser nu egentligen. Det har egentligen ingen större betydelse. För vi ska in i högre frekvenser nu. Och det handlar om att höja frekvensen och förstå vår egen kraft. Kan det vara så? Så att det här skådespelet som någon form av kraft, ingen aning, skapar för oss. Skapas för att vi ska förstå vår inre kraft. Och att vi är tillsammans, vi är ett allihopa. Så vi behöver uppleva en massa saker utanför oss så att vi till slut vänder oss inåt och börjar förstå att det är faktiskt jag som skapar det här. Det är ingenting utanför. Så hela det här skådespeleriet som vi ser på skärmarna, det är till för att vi ska vända oss inåt. Kanske, jag har ingen aning. För mig låter det inte helt osannolikt. Det är nog kanske det jag tror på mest just nu. För just nu är det ju mer galet än någonsin. Även i alternativ media. Det kanske behöver vara det. För att vi ska vända oss åt rätt håll. Och förstå att det är jag som skapar min verklighet. Vad tror du? Det här är ingen sanning. Det här är bara tankar. Du kan gärna skriva en kommentar. Under den här filmen. Jag lägger den där som jag pratade om i början. Den länken under här. Kan du titta på den. Men nu ska jag gå vidare. Äta lite frukost. Så blir det mera filmer längre fram. Vi hörs. Tjena.